Moa synliggör. Ja! Hej! Idag ska vi prata om hur det kan vara att ha en assistent som har jobbat i evigheter och som en relation har vuxit fram. Har jag förstått rätt? Det har du. Ja, bra. Då är vi med i matchen. Alltid. Ja. Hur vi ska beskriva hur vår relation är. Ja. Och hur länge har vi varit gifta? Eller jag menar, hur länge har jag jobbat här nu? 5 år snart in i... Januari. Januari, ja. Ja. Jävlar. Jag är så gammal. Mer än 5 år. Ja. Våran humor är min lite 5-årsstadie. Ja. För vi pratar alltid om lite roliga saker som vi tycker är roliga. Mm. Men det fungerar. Det fungerar. Det klickar. Mm. Det känns bra. Ibland mindre bra, ibland mer bra. Mm. Och nu saknar vi ju varandra. Nu är vi inte träffat varje vecka. Men som sagt, vi har en lapp där. Vi har en lapp. Ja, så att vi håller oss till manus. Ja, det går superbra. Det går jättebra. Ja, i allt vi gör så har vi checklistor. Mm. Och nu har vi en checklista för många sedan. Och den har vi tagit fram. Så vi vet vad vi ska säga. Du har ju aldrig gjort det här med mig. Jag har aldrig gjort det med dig och då behöver vi checklistor och samspel i kaoset. Precis. Ja. För att försöka få det här att bli bra i alla fall. Men ja, det blir bra. Det är klart det blir. Det är du och jag som gör det. Samspel i kaoset löser det mesta för oss. Du använder ju ett verktyg lågaffektivt som heter avled. Mm. Men det är mycket. Mm. Jag avleder mig lite väl mycket ibland. Men nu ser jag till på ditt backa. Precis. Ja, och det fungerar ibland. Som sagt, 5 år senare. Och jag avleder mycket med humor. Gör jag. Ja. Jag är lite knasig. Ja, det ska gud. Och det är ju inte alltid som det funkar. Även om du och jag har jobbat tillsammans i 5 år. Ja. Och beter oss som ett gammalt gift par 99% av tiden. Ja. Så är ju allt beroende utav dagsform. På oss båda. Till och med så att omgivningen är att vi har låtit som ett gift par. Ja, vi har hört det mer än en gång från folk. Och även din telefon igår. När du frågade Siri vem din fru var. Då svarade hon, det är Sandra. Så att... Japp, Siri har koll. Min gamla räven. Inte räven, räven. Jag flyttar. Det börjar bli kallt, det börjar bli vinter. Det börjar bli november. Eller det är november. Och det börjar bli kallt. Ja. Apropå ingenting. Ja, titta där. Ching chong. Ping pong. Men hur ska vi försöka att... sammanfatta lite det vi har pratat om. Ja, det tar tid att lära känna mig. Mm. Och det tar tid att lära känna en assistent. Mm. Och när det klickar så klickar det och då kan man börja använda humor i snacket. Mm. Man får ju hitta sitt sätt att kommunicera och skämta. För det är inte alla som kan göra... som jag kan. Nej, precis. Det måste ju kännas tryggt för mig och mina diagnoser. Mm. Och mina diagnoser kan ju vara lite beroende på dagsform också. Mm. Ja. Precis. Så att ni som jobbar, ni får... känna av. Mm. Mycket handlar om att känna av. Och känna av mig och min hjärna och mina diagnoser. Ja, som sagt, det här blev ju en annorlunda måsinn igen. Mm. Men det är så viktigt att
synliggörande assistansen klickar. Mm. Inte alltid, men ibland oftast just nu. Mm. Ja, det var nog allt för oss, för mig i morgon idag, denna underbara dag idag som idag. Puss, puss.